Nu är det slutet av maj och det blommar fantastiskt i Räbacken. Och ni som har boken vet att omslaget är fotat liksom ur den här vinkeln. Och jag tänkte vi skulle kolla lite på vad som blommar nu. För det är mycket. Häng på. Här är det en fantastisk blomning av kärblomster. Och det är väldigt många olika pollinatörer som flyger runt, som långhornsbin och svartpälsbin har jag sett. Här har vi två blad som just nu är den enda orkidén som blommar här i Räbacken. Två blad pollineras av skalbaggar som kryper runt bland de här blommorna och får pollen limmat på huvudet. Och här är det alldeles fullt med backlim. Och nu på förmiddagen så har den slagit ihop sina blommor. Men på natten, då kommer nattfjärilen här och flyger. Här nere i gräset har vi korskovall. Och den är ju inte alls på väg upp i blom, utan den är ganska långt kvar. Och det är viktigt för att den här växten, det är den vi använder som klocka för när vi ska slå. När den här har blommat och är i frö, då kan vi börja slå. Inte innan. Och det är ju för att det ska kunna bli mer vilda växter. Framförallt sådana då som blommar och sätter frö samtidigt eller innan korskovall.